Ska jag visa nu? Nej, jag visar kvar. Hulda, ska jag visa nu? Ja. Sofia, vänta. Är det ordning eller sasning som man gjorde i hjärtat? Hon har inte gjort lumpen i varje fall, för det är inte ordning eller sasning. Det är ju sjöjungfrun. Nej, jag dör. Det är det sjukaste jag har varit med. Räcker det? Ja, men det är nästan som att säga en gång till. Hur känns det? Sofia vann. Ja, men då har vi. Sofia vann. Ja, alla har det med. Kan du ge lite vatten? Hon tror ju att de